Hej mina vänner, välkommen till denna video. Förlåt att det är så mörkt, men jag kan göra så här, kanske det går bättre. Och jävlar vad ljust det var. Nej, jag tänkte bara säga att vad heter det, röstningen är ju avslutad och det vart den i måndags. Och jävlar. Och det vart alltså, det står mellan Thomas testar och vad heter det, spelvideo. Så vi får väl se. Det lutar åt spelvideo, men jag vet inte. Det kan hända att det blir det. Men för jag gjorde ju en Thomas testa sist. Och så det alltså. Röstningen stod på 38% både på Thomas testar och spelvideo. Så då står det alltså mellan spelvideo eller Thomas testar. Men Thomas testar har jag ju redan gjort en gång, kanske inte så länge sedan, men ja, men som sagt var. Så det blir en spelvideo alltså. Men det kommer ju att ta tid och tänka ut vilket spel man ska spela och allt sånt där. Men vi får väl se vad det blir. Jajamensan. Men som sagt var. Vi får väl se vad det blir för spelvideo. Fort kan det bli att jag spelar med en kompis eller att jag spelar själv. Vi får väl se hur det blir. Men som sagt var, nu vet ni det. Ja, vi syns då nästa video kommer. Då blir det spelvideo, såklart. Oj.